som vi känner oss väldigt hedrade att få. De har skrivit detta i förtroende till oss och poängterar att detta bör stanna hos er. Jag tänkte vi berättar det. Eller? Vill ni höra? Nu ska vi se. Hej Ann-Louise och Daniel. Hoppas allt är bra med er. Som ni vet börjar den stora dagen närma sig. Och ni vet också att vi känner att vi måste ha fullkomlig kontroll över denna stora dag. Därför skriver vi detta brev till er. För vi vet att vi kan lita på er. Det gick inte riktigt. Bröllop betyder ju att de flesta ska hålla tal. Och så. Men vi vill att det ska se riktigt proffsigt ut när ni gör det. Så att vi tänkte hjälpa er lite och lägga fram lite vad ni kan säga om oss. Vi kan ju exempelvis berätta för alla att vi är jätteduktiga på att bjuda hem folk. Laga mat, ha bra förfester. Du kan lägga rätt så mycket pengar på sånt. Sen behöver ni inte ta upp att vi får leva på bröd och vatten efteråt. Och sen får ni gärna poängtera hur vi brukar ställa upp för andra. Vi brukar passa Akra, Ebba och de allra flesta. Så nu skrev vi ihop ett tal ut efter deras önskemål. Fast på det andra hållet. Ja du, Sebastian. Kära brudpar. Ärade gäster. Och min lille Sebastian. Nu ska vi se om jag klarar det här utan ett kryss i bingon. Det är inte varje dag som jag håller tal. Och det är inte varje dag som är så stor och viktig och framförallt efterlängtad som denna. Att se er idag fira er kärlek till varandra får mig att minnas den dagen som du föddes var en av de största i mitt liv. Allting fanns där. De 10 små fingrarna, de 10 små tårna. När du första gången öppnade dina små ögon kände jag direkt de starka band emellan oss. Så liten och så oskuldsfull och utan ett enda misstag. Det får mig att tänka på när du fyllde 1 år. Du vaknade upp den dagen och var riktigt rosslig. Din pappa fick ta dig till doktorn. För jag var ju höggravid och förberedde ett 1-årskalas. Och doktorn såklart, han sa ju, kanske blir det en tur till sjukhuset. Mycket riktigt. Kalaset, ja, vi fick skicka hem alla för det blev en tur till Uddevalla. Falsk kupp heter det. Både du och jag vart ju inlagda för observation. För när jag skulle trösta dig i min lilla famn så ville brorsan vara med på ett hörn. När jag reste mig upp från sängen så var sängen alldeles blöt. Lilla Alex. I 1 år och 12 dagar fick du all uppmärksamhet själv. Att få konkurrens om den, det var inte så kul. En dag när Alexander låg i babysitten. Jag gick och dammsög. Sebastian, han tog ju fårskinsfällan, täckte Alex. Och jag gick där och tänkte, herregud, vilken fin bror han är. Och han tar hand om sin lillebror. Fram tills jag tittade ut genom öppningen
och ser Alex sprattla med benen och en sketnöjd Sebastian ovanpå. Men du utvecklades ju till en stolt och omtänksam storebror. Men det har funnits stunder i livet som man har funderat på, vad ska det bli av den här lilla killen? Som till exempel när du började intressera dig väldigt i att jag fixade mycket med håret och målade naglar och läppar, du vet. När Sebastian kom och jag vill ha likadant och gick i koxa och målade naglar och gärna lite på läpparna också. Eller som när du kom i tonåren och började göra lite tokiga saker. Som att smyga ut på natten när vi trodde att du låg och sov på ditt rum. Eller helt plötsligt började läspa lite för att det satt kanske en piercing i tungan. Ja. Eller kanske en träff med farbror Blå. Ja, fy vad vi har fått stått ut. Men vad lärde vi oss av saken? Jo, Sebastian. Vi visste det mesta innan du kom hem. Det var svårt att ljuga. För en mor ser ju på sin son när det inte riktigt är sanning i vägen. Som tur var kom vi igenom denna period i livet helskinnade och starkare. Så kom den dagen då Sebastian skulle ha en extra speciell person med sig på kalas. Och när vi träffade den här faktiskt blygsamma, söta tjej så hade vi våran granne Ingela hemma på kalas. Ja. Ja, så frågar hon, vad är det här för tjej? Jo, det är Sebastians tjej. Ja, men du har väl hört? Du vet att sönerna brukar ju välja tjejer efter sin mor. Och jag bara, vad menar du? Ja, men du ser väl hur hon går med sin lilla tjocka handväska under armen. Precis som du. Och är piffad och check. Ja du Kim. Du är en tjej med skinn på näsan. Och vågar att ta för dig. Jag säger ett stort välkommen in i våran familj. Tokig familj. Där allt kan hända. Och vi alla hoppas på ett långt och lyckligt liv med många små pluppisar. Vi utbringar en stor skål till det nyblivna brudparet. Och ett fyrfaldigt leve, tycker vi. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Skål! Skål!